jävla fan också. So yeah, I completely destroyed my new Supermoto. But that means it's time for an epic rebuild. Make sure to watch till the end to see the insane results of this bike build. The result is that my subframe broke, and as you can see here, the mounts are completely snapped off. So for that reason, I have already disassembled the whole rear of the bike, and I'm currently waiting for the new subframe parts to arrive from England. But while waiting, I received this box from 24MX, with basically all the other parts that broke off the bike during the crash. The parts I got are the following: foot pegs from Scar, a gear shifter from ProWorks, a rental fat bar, and finally ODI lock-on grips. Damatorium. Ja, så pass. Damatorium. Var kom det ifrån? We ran into a problem where the ODI throttle tube wouldn't fit into the OEM throttle housing. So I took the ODI adapter and modified it with a belt grinder. It worked beautifully. I also took the throttle housing and polished it to somewhat shiny. We sit here with a helmet on my head, and I feel like an idiot, but it's fine. Det var den här. Allan. Här är Allan Ballan. Fett som fan. Film. Oh, Film crew. Den sitter ju perfekt ju. What's the problem? Varför fixa ramskada när man bara kan köra med ramskada liksom? Klockrent. Med en faktisk verktyg. Med en faktisk verktyg, yes. Now we try the other side. Funktionerande fotpinnar. Vad trevligt. So, unfortunately, this middle part of the subframe that was actually the most broken arrived way before the side parts of the subframe did. So, in order to make it to the yearly Madcap night ride, I had to install this part without filming, sadly. But now, you're at least gonna get to watch us install these side parts of the subframe, which is the finishing touch to finish this bike build. Klickelinen. What the Sigma tänkte jag säga, men det tänker jag inte säga. Nej, just fan. Nej, bra. How do we do this the smidiest way? The smidiest way. Jävlar vilken footage du får nu alltså. Ja, shit, det där är med. Ass crack footage. Ass crack. I love this. You love ass crack. Men alltså, är han dum i huvudet eller? Ja, lite. Det var jag. Tack. Nu tar ni emot stötdämparen. Den är utkuttad för stötdämparen. Det är den. Nu borde den vara att... Bara vad det måste. Så, perfekt. Det är inte så svårt. Is there something hard here? I am. Ja, du är hård, det vet jag. Very nice. Oh yes. Yes. The arms. Very nice. Very nice. Och sen så börjar du trycka alltså. Helt ärligt. Bara lycka till. Och pressa den där shit. Oppressor. Oppressor? What? Vet du vad en knapp är när den inte är pressed? Då är den depressed. Det är på riktigt alltså. Det är Va? Ja. There we go. Hello and welcome to Reju Drack tuning story. No, there's no way you duck, you stupid little idiot. Oh, sorry. Yamaha DT tuning story. Yeah, right. Derbys enda Extreme 2024 tuning story. Vi installerade urpluggat rör. Scheisse. Jävla kameror. Nej, men lägg om. Ja, sorry.
Fuck you. Shit, jag har tagit honom. Kan du göra det? Nej, det kan vi inte. Clickety. And then we need to screw this thing on, so I need a fucking screw mice. Det är fan insex. Oj vad det går bra. Shit, vad det här är content alltså. Nu går det bra. Ja. Content. Here we go. This is content guys. Watch out for the content guys. Nu. Shut you bitch ass. Now we're screwing. Oh yes. There we go. Boom. Put this thing up through here. Oh yes. And we thread this thing show. into the gummy thing. Oh, you try him in? Oh, for show. This is content. There's a hole and there's a hole. A-hole 1 and A-hole 2. Oh, it's in the last thing. Yes, it's in the previous thing. Oh, Yeah. så verkligen. Ja. Va? Det där kommer inte nå, alltså den går inte så igenom hela metallgrejen. Kolla. It's not even close. It's not even close, what the sigma? Nej, så ser man. Sen är frågan, vad för skruvar satt där uppe? Det är bara vanliga. Vad ska de vara? Det är... Oh shit, de har vi glömt. Det är Subframe-skruvarna. What? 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 Jag har också inte spänt Subframe överhuvudtaget. What? Ja, nu är det grejer. Gör det. Ja, close up. Behöver du vara sådär nära? Ja, jag ska vara sådär nära. Okej. Vad fan händer? Men det ska inte sitta så här. Den sitter ju svårt. Fast den inte ens är inne liksom. Den är också svår fast det inte är inne. Shit man. Nu är linen hållit upp. Okej, hålla den exakt där. Mm. Så typ. Torkad till exakta stäcken. Ja, för fan. Ja. Okej, den är också perfectly torked. Oh, hej då. think you dropped something. Jag tror det. Vi kan lägga in så här torque wrench ljud på det. Ljudeffekter. Ja, för fan. Eller som att du använder så här. Som när de byter däck på så här NASCAR. Ja. Det där var NASCAR byta däck grej. Ja, precis. Han är så jävla coolt. Ja. Oh, yeah. Connectioninator. Connectioninator. Oh my god, view. Vilken angle. Ja, men Jävla angle. Chris Wheelis or the Chris Maisel? Okej grabbar, vad är lika? Insektsnyckel eller utsektsnyckel? Va? Ja, lite väl, I think. Insektnyckel eller utansektnyckel? Kan du lägga transition? Det tror jag absolut. Lägg den sådär. Jag skulle komma på hur fan man fick på den här bara. Det var ju inte så jävla lätt. Det var ju våld, vilja, vaselin. Visst var det? Ja. www, de 3 benen. Ja. Våld, vilja. Aha. De här skruvarna ska gå igenom den här också va? Ja. Ja, just det. Yeah, very beautiful. Where's the other big screw? Du kan ta bort allt. Ja, där. Now the auspuff is fast. Som man säger på ren tyska. Ja. Man blir så disorienterad när man har hjälm på sig av någon anledning. Okay. And as you may notice, right after the Madcap night ride, I had the chance to switch out my old plastics for these new FS replica plastics on my Husaberg. I think they look really nice actually. Så säger man. I think they look... Hur fan säger man det?